Kom in! Mm. Slå ner. Tack. Ja, ni kallade på mig direktör Schein. Ja. Ja, vad jag har förstått så söker ni en ny position. Stämmer det här, Bohman? Det stämmer, herr Schein. Jag har nu, som ni säkert vet, arbetat i Främmers fabrikshallen i 2 år i grupp B. Och samlat på mig en hel del erfarenhet och yrkeskunnande. Mm. Ja, ser jag på era papper här. Ni tycks ha gjort bra ifrån er. Jag har inte hittat någon kritik mot ert arbete. Ni är flitig och duglig. Men det är ju sådana karlar vi behöver på varvet. I synnerhet nu. Ja, det är mycket att göra i fabriken. Mm. Och jag förstår det, är det stora order direkt från staten som kommit in. Det stämmer, Polman. Det gläder naturligtvis oss i ledningen för varvet. Ja, det är ett rent uppsving efter perioden 1929-1930. Nåja, jag har också hört att ni önskar platsen som arbetsledare. Ja, allt står i mitt äskande, herr Schein. Jag tror mig kunna göra en god insats som arbetsledare. Ja, det är mycket möjligt, herr Bohman. Det är mycket möjligt. Ja, vi har också faktiskt en vakans just nu. Ni är i grupp B i främre hallen, säger jag. Mm. Men nu är det så att vi har 3 arbetsledare i grupp G i främre hallen. Och en av dem, Böll, han har nämligen hamnat på sjukhus. Ja, det var beklagligt. Böll, jag har nog träffat honom någon gång men känner honom inte. Är han sjuk? Nej. Han kom i bråk med några ligister och fick se några smällar. Jaha. Ja. Jag tror att han hade druckit för mycket. Men ni dricker ju inte så mycket, har jag förstått, herr Bohman. Nej, eftersom min far hade problem med spriten är jag mycket försiktig med starkvarorna. Mm. Bra. Ja, som sagt, det finns en vakans just nu. Och kanske den sängliggande Böll, hur som helst, blir omplacerad när han kommer tillbaka. Så ni har en möjlighet. Det låter lovande, herr Schein. Mm. Men det finns ett problem. Jaså? Vad är det för problem? Problemet, herr Polman, det är att ni tycks inte vara partimedlem. Jag hittar ingenting om det i era handlingar. Jaha, partiet, ja. Ja, ni är inte partimedlem, herr Polman. Jag är inte för närvarande, herr direktör. Inte för närvarande. Mm. Då vill jag nämna att vi för närvarande faktiskt har krav på oss att samtliga arbetsledare ska vara partimedlemmar. Så är ni inte partimedlem, ja, men då kan vi tyvärr inte ordna ert avancemang. Ja, jag förstår fullt väl att man från regeringens håll vill ha lojala arbetare. Alltså arbetare som öppet visar var de har sina sympatier. Ja, vi har ju trots allt haft problem med kommunisterna tidigare. Exakt! Det låter som ni förstår vårt predikament, herr Polman. Ja, vi vill gärna låta er avancera, men så länge ni inte har partibok är våra händer tyvärr bakbundna. Går det gott, vi kan inget göra. Jag förstår den omständighet fuller väl, herr direktör, men då förstår jag det också som att om jag går in i partiet så... Ja, så kan vi givetvis bereda den tjänst som ni önskar. Helt korrekt uppfattat. Om herr direktören ger mig 2 dagar så ser jag inte något hinder för att ordna partibok och sedan återkomma med att anmäla mitt intresse. Nej, men det är utmärkt, unga herr Polman. Jag tror att vi förstår varann. Ja, välkommen alltså. Så snart som möjligt. Vi behöver, som sagt, en ny förman för grupp G omgående. Tack, herr direktör. Tack än en gång, herr direktör. Och herr Polman. Herr Polman? Ja? Det var en kommunist som slog ner Böll. Ja. Minns det. Åh, är du hemma nu, Erik? Så bra, jag är redan igång med maten. Kom du ihåg fisken? Vi skulle ju ha fisk till middag. Har du fisken med dig? Ja, jag har fisken.
Tack. Är det... Vad är det? Är det kolja? Nej, det är forell. Titta. Forell, det är en fin forell. Ja, det går lika bra. Åh, nu har lilla vaknat. Kan du gå in till honom och ta upp honom? Ja, låt mig bara ta av mig ytterkläderna. Så. Men hur är det med dig? Har du tagit din medicin? Det är ingen medicin, Erik. Det är rävgift. Åh, ta upp honom ur vaggan. Svep en filt om honom och kom in i köket igen, är du snäll. Jag måste rensa föräldern. Ja. Har du hört det senaste? Rikskanslern talade i radio idag och sa att nu var det dags att skapa ordning och reda i riket. Efter all kaos både i riksdagen och i landet i stort. Jaså? Ja, det kan man ju verkligen hålla med om. Förhoppningsvis blir det nu efter fullmaktsdagen den 23 mars ordning och reda. Ja, jag vill. Men vad är det med dig? Har det hänt något? Har det varit en olycka igen på varvet? Nej, inte alls. Ja, egentligen är det ju goda nyheter. Vadå? Ut med språket. Vi har ju pratat om möjligheten för mig att avancera på jobbet. Ja, har det hänt något? Ja, jag har faktiskt idag varit inne hos avdelningschef Schein och förhört mig om han tagit ställning till min ansökan om att få bli arbetsledare. Ja. Ja, arbetsledningen håller sig positiv till min ansökan. Jaså? Det låter ju underbart. Så du har fått jobbet som arbetsledare nu. Då kan vi ju äntligen hyra en större lägenhet. Den här har blivit alldeles för liten sedan lillen kom. Och så kan vi ju köpa nya kläder till honom. Alltså de han har nu. Ja, det är ju närmast lugnt. Vänta. Vad är det? Låt mig förklara. Alltså, förutsättningen för att jag ska få jobbet är att jag går in i partiet. Jag måste skaffa mig en partibok. Ja, en sen då? Men är inte det ett problem? Nej, varför skulle det vara det? Jag tror att alla våra grannar är med i partiet. Vi har bara kommit på efterkälken. Varför vet jag inte. Men Neumann och Stiger och Walsch är väl inte med i partiet? Kanske inte just nu, men det blir de. Alla blir det. Det är ett sätt att uppvisa den enighet som rikskanslern talade om. Och som det är sådant behov av. Vi måste hålla samman allihop, alla tyskar. Eller hur? Har vi inte fått nog av kaos? Nåja, vi är väl i alla fall socialdemokrater, både du och jag. Även om vi skulle vara det, så har det inte längre någon betydelse, Erich, det förstår du väl. Det är andra tider nu. Vi måste följa med, annars så... Så vadå? Annars får vi problem. Och det vill vi inte ha, i synnerhet inte nu, när vi har lillen. Du har en chans till avancemang och därmed till högre lön och bättre status. Du förstår väl att det ligger i vårt intresse att säga ja till en sån chans. Du tvekar väl inte? Ja, det märker väl att jag tvekar. Men jag gillar inte tanken. Nej, men då får du väl vänja dig vid tanken. Du får säkert 300 riksmark mer i månaden. Kanske 350. Dessutom slipper du säkert slita så hårt som du gör nu. Arbetsledarna går väl mest omkring och kontrollerar så att allt går rätt till. Att man gör ett bra jobb och så vidare. Det kan väl inte vara något problem för dig? Kan och kan. Det är väl klart att det fortfarande kan vara ett problem för mig. Mitt samvete säger mig att det helt enkelt är fel. Vad skulle far och mor sagt? De var trogna socialdemokratin tills de gick bort, båda två. SPD var deras religion. De trodde på Weimarrepubliken. De trodde på Scheidemann. Det är den sista resten av den civiliserade världen, sa de till mig. Vi måste hålla fast vid det, trots alla dessa brister. Och då menade de SPD. Jag minns det som igår. Far gick ju bort 1922 när levern slutat fungera och mor strax därefter 1923.
De hann se en del av eländet under republikens första år, men de gav aldrig upp tron på ett bättre samhälle. Du behöver inte hålla några politiska försvarstal för mig, Erik. Det behöver du inte. Jag har varit socialdemokrat liksom du. Men allt har ju blivit bättre nu, inte sant? Bättre? Du har fortfarande inte fått någon sjukersättning från staten för dina halsproblem. Inte en riksmark. Och när du blev gravid blev du ju avskedad från den där kemifabriken. Det passar ju dem bra. Lillen har ju somnat igen. Lägg tillbaka honom i vaggan nu, snäll. Ja, jag gör det. Tänk på allt som vi fått, som vi inte hade tidigare under republiken. Framförallt har vi fått lugn och ro. Lugn och ordning i landet. Menar du verkligen att jag bara ska stryka ett streck över den kamp som mor och far var engagerade i? Nästan hela sina vuxna liv. Vore inte det att kränka deras minne? Har jag verkligen rätt att göra så mot dem? Dina föräldrar är döda. Men nu har de gjort sitt. Och det är upp till oss att skapa vår framtid. Vi måste skapa något bättre än alla dessa revolutioner, upplopp och kaos. Och ett sånt fruktansvärt krig som vi upplevt vill vi aldrig uppleva igen, eller hur? Min far dog i skyttevärnet vid västfronten, det vet du. Och jag trodde mor skulle dö av sorg när hon fick beskedet. Istället blev hon stum. Det var inget fysiskt fel på henne, men hon slutade tala. På sina höjder blev det en del hummanden. Chocken blev för stark. Och aldrig någonsin ska vi behöva vara svaga, så erbarmligt svaga. Om vi som nation skapar styrka kommer ingen annan nation att våga utmana oss igen. Det förstår du väl, Erich? Jag förstår ibland mycket. Ibland ingenting. Ja, ska vi äta nu? Jo då, nu ska vi strax äta forell och potatis. Men först vill jag bli övertygad om att du imorgon går och anmäler dig som partimedlem. Och sen knackar du på hos avdelningsdirektören igen. Så att du kan få ditt avancemang. Det är ju också på tiden. I 2 år har du gått omkring på verkstadsgolvet. Knackat plåt och svetsat och sågat och allt vad du har gjort. Det finns ingen framtid i det förstår du väl. Blir du chef får du förmåner. Ja, jo. Du har väl rätt. Förmodligen har du rätt. Varsågod. Ja, varsågod. Stig in. Ja, god dag. Herr direktör Schein. Jag vill endast och gärna meddela att jag nu har ordnat partibok. Det låter höra sig. Har ni med er boken? Ja, herr direktör. Jaha. Ska vi se. Ja, men det ser ju bra ut det här, Pohlman. Tack, direktör. Ja. Tack. Så, ja, ni undrar om tjänsten, förstår jag. Tjänsten som arbetsledare i grupp G i främre varvet. Så är det, herr direktör. Det undrar jag över om tjänsten kan komma i fråga. Ja. Jag vill först tacka er för att ni har förstått de speciella krav som vi lever och arbetar i, herr Bohman. Ja, alltså, en del tror att vi i arbetsledande ställning är fria att göra vad vi vill. Nej, men så är det ju inte. Vi är bundna av förväntningar som alla andra. Förväntningar på hur stor vinst som ja, vi ska göra. Förväntningar hur hög vår produktivitet per år och kvartal är. Förväntningar från kapitalägare, utländska beställare. Och staten förstås. Vi försöker göra alla tillfreds. Nöjda. Och det vill jag säga med en gång. Det är inte det lättaste. Det är inte det lättaste. Arbetsledare Bohman. Ja, när ni nu kommer att ingå i en arbetsledarefunktion här på varvet. Och vill att ni ska förstå att ni kommer att möta på motstånd.
Motstånd? Vad menar herr direktör? Ja, vad jag menar att ni kommer att mötas av missnöjda arbetare. De som ni tidigare varit kollega med, kanske till och med vän på verksamhetsgolvet, ser er nu inte längre som en sådan, utan som en fiende. Ni kommer att övergå till motståndarlaget, så att säga. Det som ni tidigare varit måste ni klippa av kontakten med. Helt hållet. Förstår ni? Ja. Bra. Ni kan nämligen inte vara både och. Det är en omöjlighet. Skulle ni börja att sympatisera med arbetarna och vara vänlig mot dem, ja, då kommer ni bara att mötas av förakt. Ja, de tror att ni försöker ställa er in hos dem. Det går aldrig. Nej, ni är nu deras fiende. Förstår ni? Ni kan aldrig gå tillbaka. Ni kan heller aldrig ångra ett beslut som ni tagit. Skulle ni göra det, ja, då förlorar ni deras respekt. Ni framstår då som svag. Förstår ni? Jag tror jag förstår vad ni menar, herr direktör. Det låter rimligt. Ja. Antingen är det så lojal med oss i arbetsledningen, eller också med den stora massan av arbetare. Jag vill att ni verkligen ska inse detta innan ni byter er rock och er roll. För då är det för sent. Ni kommer att offra något. Ni kommer att offra något. Och det viktigaste är att ni är medveten om ett offer. Och att ni föredrar att göra offret ungefär som man gör ett offer i schack. Därför att man vet med sig att man kommer att vinna något bättre. Är ni med så långt? Ja, men det tror jag, herr direktör. Ja. Ni ska säga, jag förstår, herr direktör. Jag förstår och väljer att ta steget. Jag förstår och väljer att ta steget. Mm. Jag är glad för att ta detta steg, herr direktör. Ja. Det bereder mig stor glädje och jag ska göra mitt bästa för att leva upp till ett förtroende. Mm. Och till nationens förväntningar. Som ni säkert vet har varvet nationaliserats av rikskanslern. Jag ska göra mitt bästa också för att leva upp till nationens förväntningar. Jag ska göra ett fullgott arbete, det lovar jag. Ja, men då är ni välkommen. Så. Min sekreterare, fru Bohm, här utanför kommer att ge er alla de papper ni behöver. Ni kommer så att under den första veckan gå i lära hos arbetsledaren Frans Kunkel. Och sen är det meningen att ni kan hantera arbetsuppgifterna som ni anmodade att hantera. Fru Bohm kommer att sätta upp er på listan. Jag förmodar att ni vill veta hur stor lönen är. Ja, det kan jag inte förneka, herr direktör Schein. Min familj har ju blivit större sedan ett år tillbaka. En son. Jaså, tillökning i familjen. Ja, men då får man ju gratulera er och er fru. Och då passar det ju bra med löneförhöjning, ja. Ja. Ja, tack igen då, herr direktör Schein. Tacka inte mig. Tacka vår ledare. Han har bjudit in oss alla att vara med i byggandet av det nya Tyskland. Du har besök, Erich. Välkomna honom medan jag går in till lillen. Han ska ha bröstet. Stefan. Vad gör du hemma i Lübeck? Jag har mönstrat av. Va? Men vad säger du? Du som älskar sjön har du ju sagt. Jag har gjort det. Men du vill väl inte börja arbeta på fastlandet? Men sjön har ju dragit iväg dig så länge jag kan minnas. Jo, men någon gång måste man ju sätta punkt. Och jag hade faktiskt en tanke med mitt besök här. Jag hoppas att du ursäktar mig. Struntprat. Du är alltid välkommen till oss. Och välkommen till middagen får man väl säga. Ni har ju fått det så fint här, du och Emma. Och barnet. Karl heter han. Ja, Karl efter far förstås. Ja, jag är ju fortfarande ungkarl som du vet. Det är inte lätt att skaffa en familj från när man ligger ute på sjön. Ja, men jag respekterar dina val. Trots att du är min storebror. Det är ganska enastående faktiskt. Ja. Ja, du pratade något om att du hade en tanke med att komma hit. Får jag fråga vad du menade? Saken är den att eftersom jag har mönstrat av så behöver jag ha ett jobb.
Och jag tänkte att du kanske skulle kunna få in mig på varvet. Och jag kan en hel del om fartyg. Ja, jag vet inte vad jag skulle kunna hjälpa till med. Visserligen kan jag lägga ett gott ord för dig, men det är ju inte jag som avgör vilka som anställs. Tiderna är fortfarande ganska barska, som du vet. Efter 1929 har vi försökt att lyfta oss i håret, hela Tyskland. Verkligen inte det lättaste. Nej, men 1929, det var krattat för katastrof. Ja. Jag kände till dina kommunistiska värderingar, Stefan. Jag känner ibland som du, men ibland tycker jag att du går för långt. Du saknar en känsla för balans. Det är därför jag alltid uppskattar mors och fars inställning. Man måste ha tålamod. När man förändrar samhället måste man ha tålamod. Därför att det tar tid i anspråk. Revolution leder bara till kontrarevolution. Det har vi ju lärt oss. Det vill säga, det leder ingenstans. Det är en återvändsgränd. Får jag tala nu? Ja, tala du. Tala du. Jag kan bara tänka på hur mor och far resonerade när de levde. Hur tror du att arbetarna skulle kunna skapa sig en gedräglig framtid om de gick omkring och tänkte på balans? Du må tycka vad du vill, men du behöver väl inte trumpeta ut i gathörnen. I alla fall inte idag. Om jag ska vara helt ärlig så tror jag inte att det gagnar dig i dagens Lübeck. Det är ett samhälle på väg att förändras. På ett sätt som jag inte tycker om. Det kan till och med vara farligt. Du talar ju i gåtor. Nu är vi inne i april 1933. Jag syftar på att vi efter den 30 januari har fått ett helt nytt styre. Ja, så mycket vet jag. Presidenten är gammal och oppositionen i riksdagen är vinklippt. De få röster som hörs dränks snabbt av partiet. De som saknar försänkningar hos de konservativa kretsarna kan till och med bli arresterade. Visserligen har de blivit släppta någon dag senare, men det är ett slags skrämskott. Hur som helst, kan du inte göra någonting så får jag gå till mina vänner. Du menar Broch, Krantz och Buber? Du har varit bortrest länge, Stefan. Länge. Vad vill du säga? Ja, men fram med dig. Ja, Martin Broch, han var ju aktiv och öppen kommunist. Så han arresterades och satt sen häktad i 3 veckor utan att någon rättegångsförhandling skedde. Och det senaste jag fått höra är att han den 22 mars förflyttades från stadsfängelset i Lübeck till ett fångläger utanför München, Dachau. Och Johan Krantz. Ja, han är min bästa vän. Han flydde till Paris i januari när han förstod vart det lutade. Ja, han hoppas han är säker där. Hans sista utställning i Lübeck fick besök av en grupp uniformerade brunskjortor som slog sönder hans tavlor och galleriägaren fick 2 tänder utslagna. Jaså, det låter ju för jävligt. Och Joakim Buber? Han är ju jude. Ja, vad är det med det då? Ja, det märks att du har varit borta länge. Familjens konditori vandaliserades och affärerna gick ju sämre och sämre eftersom det drogs igång en kampanj att man inte som tysk skulle köpa något alls av judar. Så vad då? Ja, de gick i konkurs. Eller snarare, några tyskar fick köpa konditoriet för en struntsumma. Bobers marsipan var ju kända i hela stan, om du minns. Och sen tog de båten till Amerika. De tror att de blev friare där. I Amerika? Kapitalismens högborg? Ja, men jag bara säger vad jag har hört. Ja. Ja, men vad tror du om möjligheten att få jobb på varvet då? Om du lägger ett gott ord för mig. Ja, visst kan jag försöka, men just nu är det så att... Ja, jag har ju blivit arbetsledare. Du? Ja, men jag behövde avancera, Stefan. Du ser ju själv. Jag har nu en familj att försörja. Tidigare arbetade jag gärna på IG Farben, men först blev hon sjuk av alla kemikalier där. Och sen, när man upptäckte att hon blev gravid, då blev hon ju uppsagd. Så vi har bara en lön. Och min lön var knapp som att den räckte till att betala för hyran, elektriciteten, vattnet och maten för 3 personer. Och du förstår ju själv. Du är tvingad av omständigheterna att ta plats hos fienden. Ja, varvsföretagets ledning är ingen fiende. Det är tack vare den som vi samtliga 320 arbetare har jobbtryggat. Det trodde jag väl aldrig. Jag hade ingen val. Stefan, hör du inte vad jag säger? Jag måste ordna mat på bordet åt familjen. Herregud, kan ni inte dämpa er? Hur ska jag få Lillen att sova när ni skriker så? Ja, förlåt. Ja, förlåt Emma. Det var dumt gjort. Ja, det var det. Maten står ju på bordet. Ät och låt maten tysta mun innan den blir kall. Jag tar min mat senare. Stefan, du får ursäkta, men jag måste ta hand om Lillen. Själv.
Självklart, Emma. Då går jag in och så hoppas jag att du snart kommer tillbaka på besök till oss, Stefan. Adjö så länge. Nå, hur blir det nu då? Jaså, är du fortfarande att jag ska fråga om jobb? Saken är den att jag har träffat en flicka, Karin. Ja, då förstår jag. Ja, då förstår jag att motivationen ökar för att bli en landkrabba. Jo, du! Ja, jag får gratulera. Ja, låt oss göra så här. Sov över i vår hall i natt. Emma ordnar en bädd med lakan och filt. Och imorgon ska jag fråga om det är möjligt att du kan få ett jobb på varvet. Bröder ska jag hålla ihop. Ja, bröder ska jag hålla ihop. Ja, kom in. Jag sa arbetsledare Polman, säger jag. Ja, god dag. God dag, god dag. Tack igen. Jag ska inte slå ner. Jaha. Ja, jag ska fatta mig kort. Direktören hade ju godheten att ordna min aktuella anställning. Och för den saken är direktören stort tack skyldig. Ingen fara, Polman, ingen fara. Ni gör ett bra arbete, har jag hört. Och ja, vi behöver folk som ni. Tack, direktör. Ja, jag ska inte uppta direktörens tid mer än nödvändigt. Ja. Saken är den att min bror Stefan nyss återvänt från tjänstgöring på tyska handelsfartyget Steiner. Ja, han har mönstrat av helt. Och nu undrar jag om det möjligtvis är så att det måtte finnas någon vakans på varvet. Ja, han är duktig på plåtslageri, diktning och nitning. Han gick också i lära som maskinmontör och rörinstallatör. Och, ja, och pannbyggande är han inte främmande för heller. Dessutom är han ju yngre än jag är. 25 år. Stark som en björn och mycket arbetsvillig. Ja, men det låter intressant. Det gör det. Vi behöver duktigt folk. Och han har alltså mönstrat av, säger ni. Ja, alltså jag frågar ju därför att vi kan ju inte ha några hoppjärkor som påbörjar tjänst på varvet och sen ja, hoppar på första bästa atlantångar om galoscherna inte längre passar. Nej, vi behöver ha folk som är lojala mot arbetsplatsen. Ja, jag tror nog att han har tillräckligt motiv för att stanna i hamn här, direktör. Jaså? Ja, vad kan det vara då? En kvinna. Ja, ser man på en kvinna. Nåja, det kan ju stämma som herr arbetsledare Polman säger. Att detta är ett tillräckligt starkt motiv. Men det förutsätter förstås att det handlar om ren, äkta kärlek. Gör det? Jag menar, är det en tysk kvinna? Ja, men förlåt sagt herr direktör. Det vore inte rätt av mig att i allt för hög grad lägga näsan i blöt när det gäller hans angelägenheter. Men hon heter Karin. Så jag tror säkert att hon är tyska. Karin, ja. Karin, det låter ju utmärkt. Utmärkt. 25 år, sa ni. Stark och villig att hugga i. Ja, det är ju ingen latmansgöra det här, precis som ni vet. Ja, det är så sant som det är sagt, direktören. Hårt arbete från morgon tills visslan ljuder på eftermiddagen. Precis. Nå. No. Varför inte? Han är tillgänglig genast. Ja. Utmärkt. Ja, men ta med honom till varvet imorgon och se till honom att han ska gå till personalavdelningen på plan C. Och där tala med Heine. Wilhelm Heine. Förstått? Ja, förstått, herr direktör. Tack. Tack så mycket. Ja, och så var det ju en sak till förstås. Ja, herr direktör. Vi har fått nya direktiv i veckan. Direktiv? Ja, direktiv från Transport- och Sjöfartsministeriet. Men ja, egentligen är det ju från regeringen. Man vill kort och gott försäkra sig om att enhetslinjen ligger fast och tydlig över hela linjen. Från toppen till botten. Och detta innebär, herr direktör? Innebär, om ni inte redan anat det, att från min förra måndagen är det obligatoriskt med partibok för alla här på varvet. Obligatoriskt! Alla från VD Ernst Busch ner till receptionsvakten Kurt Lagerfeldt. Vi blir som en enda stor familj. Ja, är det inte en vacker tanke? Herr Polman, är det inte en vacker tanke? Ja, jo.
Ja, verkligen en vacker tanke, herr direktör. Jag gör så länge. Ja, er bror, han är väl med i partiet? Ja, det är jag nästan säker på, herr direktör. Nästan säker. Ja, alltså om han mot förmodan inte har ordnat det ännu kan jag nämna att partiexpeditionen på Könstrasse har öppet till 18. Ja, men då hinner han ordna med inskrivningen ikväll. Ja, tack, herr direktör. Adjö, adjö. Och där är du så bra. Kan du se till att köttbullarna inte kokar sönder? Jag måste se till lillen. Ja, ja visst. Vad är Stefan? Ja, han kommer nog strax. Han skulle till en flicka. Karin heter hon visst. Karin? Ja, jag förstår. Men det vill jag säga. Du får inte låta din bror bo här. Vi är tillräckligt trångboda som det är. Idag har han mest varit i vägen. Han tycks inte ha några pengar, så han äter här istället då. Det går ju inte i längden, det måste du förstå. Ja, självklart. Han får skaffa sig en egen våning när han väl fått jobb. Eller flytta in hos flickan Karin om hon bor för sig själv. Jag bryr mig inte om vilket, bara han försvinner härifrån. Ja, det är inte så illa ment, men vi kan inte ha honom här. Att han sitter och äter upp vår mat. Tar upp plats i lägenheten som vi själva behöver det. Hoppas jag att du förstår. Ja, men jag är helt överens med dig. Men jag ska tala med honom så snart han kommer. Bra. Då litar jag på dig. Att du gör det. Och sen vill jag faktiskt inte se honom igen. Kan du tänka dig? Han har ätit upp hela brödlimpan för oss. Utan att ens fråga. Det trodde jag verkligen inte om honom. Ja, kanske livet på sjön gjort honom så. Jag vet inte. Men jag ska prata med honom, som jag sa. Jag gör det. Kom in. Men tag i rocken, vet jag. Jag var ute hos Karin. Jo, jag hörde det av Emma. Slå dig ner. Tack. Nå? Hur har det gått då? Ja, men du får arbete på varvet. Så ska det låta. Ja, under förutsättning att du skaffar partibok. Partibok? Ja, men det är tydligen som jag inte visste sedan en vecka tillbaka. Obligatoriskt att vara medlem i partiet. Är du helt vettlös? Men jag beklagar. Men så är det. Det är som det. Du är med i partiet? Ja, men det är ju obligatoriskt som jag sa. Det är en del av vår samhällsplikt att nu stötta varandra. Så vi skapar en gemenskap. En gemenskap av tyskar. Den tyska andan. Hör du vad du säger? Jag både hör vad jag säger och jag menar vad jag säger. Jag har förstått att det är mycket som står på spel nu. Vi måste hålla ihop som ett folk. Ett enda tyskt folk. Du vet mycket väl att jag sympatiserar med ett parti. Men inte det partiet. Jaha. Ja, då får du väl söka dig någon annanstans då. Får väl mönstra på och åka till Sydamerika igen. Smita som du alltid har gjort. Aldrig trodde jag väl att min bror skulle bli en fascist. Men jag är ingen fascist. Det är bara så att partiboken symboliserar vår sammanhållning. Den tyska folkgemenskapen. Rikskanslern leder det nya Tyskland ur ruinerna av det gamla Tyskland. Jag tycker nog att vi kan vara tacksamma för allt som han gjort hittills. Och för allt som han lovar ska komma. Det ska bland annat byggas motorvägar över hela Tyskland och järn- och stålindustrin ska byggas upp till något särdeles märkvärdigt, vad jag har hört. Om man kommer att ordna så arbetare får det bättre, bättre och billiga hus ska byggas och högre minimilön till alla. Du är ju inte klok! Minns du inte vad brunskjortorna gjorde i Berlin för 7 år sedan? De mördade vår kusin. Ja, han var med i en stor demonstration och bråk uppstod med motdemonstranter. Polisen var ju där också och vanligt folk. Vi vet inte vem det var som misshandlade honom. Kanske det var polisen. Du sitter väl inte och försvarar brunskjortorna? Ja, inte alls. Jag bara menar att det inte är klarlagt hur han dog. Sedan var ju också själv, ja, inte den mest balanserade. Han hade ju själv slagit ner folk tidigare och satt i häkte för. Tror du verkligen på att fascisterna inte var skyldiga till mordet på Ernst? Då vill jag inte vara din bror längre. Du är och förblir min bror. Min bror kan inte vara en fascist! Du kan alltså inte vara min bror. Jag tänker inte vara kvar här. Du vill alltså inte ha arbetet? Nej. Om förutsättningen är att jag ska bli medlem i brunskjortornas jord, då är svaret nej. Definitivt nej. Nej.
Aldrig någonsin tänker jag förutmjuka mig till att ingå i en sån dårarnas parad. Då är det bara flykten som är möjlig. Du går till sjöss igen. Men Karin då? Din flickvän som du är så förälskad i? Hon... Ja, jag kan inte tänka så nu. Då går jag hellre ombord igen. Jag vill bara att vi... Emma och jag och Lillen ska få en dräglig framtid. Vi vill ha något ljus att se fram emot. Vi vill lämna allt det mörka, det eländiga, det jävliga. Krigets alla offer, nöden, arbetslösheten. Alltså, vi vill ha ett bättre liv. Kan du inte förstå det, Stefan? Du vill samma som jag vill. Men våra vägar dit är oförenliga. Jag kan inte och jag kommer aldrig att gå på den väg som du har valt. Detta svek mot mig, mot mor och far. Det kan aldrig, aldrig, aldrig någonsin förlåtas. Hör du det? Måste ni skrika så? Lillen är precis på att somna. Ja, det var dumt gjort, fru Emma. Jag ska gå härifrån. Du ska gå? Nu? Adjö, Emma. Adjö då, Stefan. Och till dig, Erik, skulle jag vilja säga. Men jag säger inte. För jag vill inte att Emma ska höra det. Vad menade han? Ja, han vill nog bara inte störa. Han vill inte vara till besvär. Tyckte att han ropade något om förlåtelse. Ja, det var ju bra att han tog sitt förnuft till fånga. Ja, om det nu var det han gjorde. Vad menar du? Kanske han släppte sitt förnuft ut i det fria. Att springa runt omkring slumpmässigt utan någon ledning, utan någon styrsel. Som han alltid gjort. I alla fall har han gått nu. Tack för det. Äntligen. Och lite lugn och ro. Jaså, han har somnat nu? Ja, han har somnat. Han sover. Lugnt och tryggt.